Han är ett trött ansikte, hörni. Den här tösen sov 3 timmar natten från lördag till söndag för vi var ute och festa. Och sen sov jag kanske 4 timmar, 5, max 5 i natt för att idag åker vi till Costa Rica. Men vi har haft strul. Vi gick upp då 3 på morgonen för att åka till flygplatsen för att vi ska ta ett flyg som skulle ta 1 timme till San Jose. Nej, men då var det flyget överbokat och de hade bara 2 platser, vi är 3 personer. Så då har de bokat om oss till ett flyg som tar, alltså vi ska ha en connecting flight åt fel håll, 4 timmar åt fel håll, byta flyg för att sen ta ett nytt flyg till San Jose. Istället för 1 timme så kommer vi att flyga i typ 8 timmar. Men nu ska vi i alla fall boarda det flyget och så får vi se när vi kommer fram. Men varmt välkomna till en ny vlogg. Nu åker vi till Costa Rica. When in Colombia. Nu har vi flugit första flyget och käkat lite lunch i Colombia innan vi ska gå till gaten och hoppa på vårt andra flyg och ta oss tillbaka till San Jose. Vi är i Costa Rica. Alltså pirret just nu i min kropp. Jag tror inte ni förstår. Däremot så var såklart inrikesflygen fullbokade så vi måste ta taxi i 5 timmar. Men nu är vi i alla fall på rätt sida. Okej, jag är så trött. Alltså ni ser på mitt ansikte. Jag åker bil i några timmar. Och nu ska vi käka lite middag och sen fortsätta åka bil. Vi har rest i så många timmar nu. Alltså vi har rest hela dagen. Vi började resa 4 i morse. Klockan är nu 7 på kvällen. Och vi har timmar kvar i bilen. Vi ska åka färja. Men nu har beställt stekt ris med räkor och lite vatten. Vi äter så mycket choklad att jag vill spy. We're in Costa Rica, baby. We're in Costa Rica. So we got the fried rice. We got the fries. We got the salad. We got the soup with the pasta. The shrimp, the soup pasta. The soup with the pasta and the shrimps. And then we got the plantain. God morgon. Oh my god, det kändes som vi reste i en hel livstid igår. Vi reste sammanlagt i 20 timmar. En resa skulle tagit max 3 timmar, tog 20 timmar. Men vi kom fram, vi bilade hela vägen och jag känner mig överkörd nu på morgonen. Men vår tidiga surflektion flyttades 2 timmar senare så att nu ska vi gå ner och jag ska dricka kaffe. Här är mitt rum, nu håller jag på att packa upp så det är väldigt stökigt. Men jag, Amanda och Victor har fått de nya bungalowsarna. Bungalow i plural, vad blir det? Bungalowsarna som jag aldrig har sett innan för att de är nybyggda. Och det är så fint, det ska vi se. Men här får ni en liten överblick av mitt hem för den här veckan. Och nu står Amanda och Victor utanför och väntar på mig. Så att vi ska gå ner och käka frukost innan jag pratar för mycket. My word is bond, we don't spit no lies. A daughter of the sunshine. Gud, det här fanns inte innan. Den här ytan fanns inte. Här har vi alla brädor. Oh my god, nostalgin. Bettan ändå. Kul. Free in my mind. Moody. Här bor jag. Här är som ett trädäck. Och så ser man ner på campet där borta. Jag har tagit med lite kaffe. Nu har jag en kvart på mig och verkligen vakna till innan jag ska bege mig ut i vattnet. Men jag vill bara tipsa er om världens bästa grej. Min 20 timmars långa resa igår hade inte varit så hanterbar som det faktiskt var om det inte vore för BookBeat. Jag lyssnar
på ljudbok så fort jag får chansen. Ibland vill man bara inte lyssna på musik. Och då är ljudbok bästa alternativet. BookBeat är en ljudboksapp som har över 800 000 olika böcker. Så att du har ett stort utval av massa grymma böcker. Jag har hakat på trenden och blivit besatt av Colleen Hoovers böcker. Nu tror jag att jag har lyssnat på 5 av hennes böcker. De bästa böckerna för att bara så här försvinna in i en annan värld. För innan min Colleen Hoover-period så hade jag en fas av att lyssna på väldigt mycket så här självhjälpsböcker och personlig utveckling och lite så här spirituella perspektiv på livet. Vilket också finns på BookBeat. Det finns så mycket olika typer av böcker att lyssna på och utbudet tar aldrig slut, vilket jag älskar. BookBeat kostar 99 kronor i månaden, men om ni går in på BookBeat, jag kan lägga en länk här under videon, och skriver in Alice som kod så får ni testa gratis i 60 dagar. Sen efter den perioden kan ni välja om ni vill fortsätta och då kostar det 99 kronor i månaden. Och det finns så mycket böcker. Jag tycker verkligen att man mår bra av att lyssna på böcker. Alltså, man kan liksom sätta på en bok när man är ute och går. Man kan sätta på en bok när man lagar mat. Man kan sätta på en bok när man tränar. När man ska försöka somna. Bästa tipset är att lyssna på en bok när man ska lägga sig. Eller för mig, jag vet inte, jag blir liksom sömnig av den här berättarrösten samtidigt som man lyssnar på någonting som så här får en att tänka på något annat än sitt liv. Vilket oftast är det man ligger och tänker på. Man liksom tänker på vad man ska göra dagen efter, vad man ska komma ihåg. Men en ljudbok innan man ska lägga sig är perfekt. Eller om man har en 20 timmars lång resa och bara vill få tiden att gå. Så prova att ladda ner BookBeat. Ange koden Alice för att testa gratis i 60 dagar. Och kommentera gärna i kommentarsfältet här nedan om ni har några boktips till mig. För nu är jag snart klar med min bok så att jag behöver fastna för en ny bok. Så när du går in på BookBeat så signar du upp dig för ett abonnemang fast helt utan bindningstid. Och sen finns det anpassat utefter hur mycket du läser. Så antingen läser du lite mindre och då kan du signa upp dig för ett basic abonnemang. Eller så är det som jag och har ett premium abonnemang. För att ni älskar att lyssna på ljudböcker. Det som är så bra med BookBeat också är att du kan ladda ner böckerna. Så att när du inte har internet så kan du fortfarande lyssna på din bok. Du behöver liksom inte koppla upp till någon nätverk för att kunna lyssna färdigt på din bok. Vilket är så skönt när man är ute och reser och det är dåligt internet överallt. BookBeat har också familjekonton om du vill dela ditt BookBeat-konto med någon. Så att du kan vara upp till 5 personer på ett konto. Och i BookBeat så får du personliga bokrekommendationer och kan kolla på en topplista. Så om du inte vet vad du vill läsa och behöver lite inspiration så har BookBeat allt för dig. Så glöm inte att klicka in på länken som jag lägger här nedan. Ange koden Alice för 60 gratis dagar. Och glöm inte att tipsa mig om en bra bok att lyssna på när jag är här. Nu ska jag slänga på en massa solkräm och bege mig ut i vattnet. Alltså jag är så taggad över att vara tillbaka här. Alltså jag har så mycket nostalgi. Första gången jag var här så var jag en liten tonåring med Linnea. Och var liksom så nervös och det var så mycket intryck. Och nu känns det här som ett andra hem. Alltså jag är så lycklig över att vara här. Okej, ut och surfa, så ska vi lägga oss i solen, lyssna på ljudbok, kanske dricka en öl. Jag håller på och lyssnar på en bok som Jay Shetty har skrivit som heter 8 Rules of Love. How to find it, keep it and let it go. Och jag är ju ett stort fan av Jay Shetty. Han har ju en podd
där han har massa grymma avsnitt. Och om ni inte lyssnat på Jay Shetty innan så tycker jag verkligen att ni ska göra det. Men han har nu i alla fall släppt sin bok, jag tror det är hans andra bok, som jag har börjat lyssna på. Och den är så bra, alltså den är så bra. Jag har inte kommit så långt än, men jag kan redan tipsa om den. Det är så skönt, alltså att ligga i skuggan efter, ni hör att jag har så mycket hav ur min näsa. Men det är så skönt att ligga i skuggan med fläkt och mina ljudisolerade hörlurar och bara lyssna på en bok. Det är en väg precis här utanför, så de här hörlurarna gör sitt jobb. Men alltså det här är det mysigaste jag vet. Det är så jävla mysigt. Alltså ljudbok är verkligen, jag blir så avslappnad. Men om ni inte lyssnar på 8 Rules of Love innan så tycker jag att ni ska göra det. Det finns på BookBeat, så bara sök på det så hittar ni det. Jag och Amanda sitter och jobbar här med varsin dator, men det är lite för varmt så datorn mår skit. Så nu ska vi ta en liten paus, låta den vila i AC'n uppe på våra rum. Och jag ska käka lunch med en kompis som vi träffat på ett år och chilla lite på stranden. Det är så lugn stämning här, jag kan inte förklara det riktigt. Man blir typ sömnig bara av energin i luften. Det är sömnpiller. Det är något väldigt speciellt med Costa Rica, för att det är liksom, jag har pratat om det innan, det är kåthet i luften. Men det är också ett väldigt lugn. Så att det är någon slags sjuk kombination av att man blir så trött och kommer så ner i varv. Samtidigt som det är liksom surfkillar som är galna här. Om du är liksom typ 18 till 20, gud det är kort spann, men om du är där liksom yngre än jag, singel och reser hit med några tjejkompisar, you will have fun, let me tell you. Jag tror att alla som varit här kan bekräfta det. Det är väldigt flörtig stämning med ticos här. Nu känner jag och Amanda pratar om det precis. Nu känner jag att det är så jag är inte gammal liksom. Jag känner mig vuxen. Så jag känner mig lite för gammal. Men det är kul att kolla på. Det är kul att sitta och överhöra tjejerna som är på campet när de sitter och tisseltassar om skvallret som är på stan. Kul ändå. Mina ögon ser så täckta ut. Testade en ny bräda idag som jag inte tyckte så mycket om. Det var en annan bräda än vad jag är van vid och den gav mig skavsår. Alltså på mina armar när jag paddlade, så jag ska byta ut den och testa en annan bräda ikväll. Jag ska också hämta min egna bräda. Minns ni att jag köpte en egen bräda? Den har ju varit här sedan jag var här sist. Den ska vi hämta så jag har den och surfa på. Jag vet inte riktigt om vi kommer överens fortfarande. Jag vill testa ikväll. Jag tänker att vi ska köra en sunset surf idag. Men nu ska jag plocka upp en kompis, så ska jag lägga mig på stranden, lyssna på ett ljudbok, få lite bränna och sen ska vi käka lunch. Okej, dagens outfit. Jag har då bränt mig såklart, så den här ska täcka mina axlar har jag tänkt. Och man behöver ha ett munskydd här, så jag har gjort en liten lösning av en sarong. För att det är så dammigt luft. Jag vet inte om ni minns det från mina tidigare vloggar, men när man kör fyrhjuling så kommer det upp massa damm för att det är så torrt i luften. Då behöver man liksom skydda sig för att inte bli sjuk av all damm. Tips om ni kommer hit. Let's have lunch. Det är så sjukt att vara återförenad med Bettan. Inte att en apa redan har bajsat på min quad. Okej, nu har jag käkat lunch, hämtat min bräda och jag är så taggad över att vara tillbaka. Alltså, ni förstår. Det här är min plats. Älskar Santa Teresa. Nu ska jag i alla fall gå och fixa ett surfrack till min fyrhjuling, så jag kan ha min bräda på sidan av min fyrhjuling. Och sen så ska vi iväg och surfa i solnedgången. Vamos! Grabbarna på middag. Alltså min nya bräda, eller så här, min bräda är det bästa jag någonsin surfat på. Jag har inte ord för hur perfekt min bräda är. Den är så otrolig och jag är så kär i den. Och den är exakt som jag säger att den ska göra. Jag bara säger det. Jag hade en jättebra surfsession och nu är jag så lycklig. Och så taggad på att vakna 5:30 imorgon för att surfa igen. Men nu
Jag tar på mig en klänning. Jag ska gå till ett ställe som heter Koji's för att käka sushi. För det är också en sån grej som är helt otroligt här. Fisk. All typ av fisk här är magiskt. Om ni någonsin åker till Costa Rica, ät fisk. Säger jag bara.